nästa, Norra Uppsunda. Anslutning till tvärbanan mot Solna station. Bussar.
change for metro to the city centre, local buses and tram. Till Alvikstrand. Alvikstrand, ändhållplats. End of the line. Bilder. Ja, precis. Har du fotat dem? Ja, men... Natur. Ja, precis. Vi har väldigt många som fotar spårvagnen där. Ja, precis. Det gäller att få till en bra bild så att man får båda. Nu kommer en annan variant. Ja. Kan jag sätta kameran in i när du kör? Ja, du får göra det. Nej, alltså du när du kör, när du sätter, ja. Där fram kan du sätta kameran. Jaha, du menar så? Ja. Ja, vi har några förare som har gjort det. Ja. Och sen lagt ut ja, precis. På Facebook. Ganska coolt. Ja. Ja, jag jobbar extra idag. Okej. Okay. En kollega. Ja, ha det så bra. Ha det bra.
Essingen. Anslutning till bussar.